Hej hej mina gamers och välkomna tillbaka till kanalen ska ni vara. Och idag tänkte jag göra en fredag med Amazing Gamer. Och idag tänkte jag testa de här chipsen här. Jag har precis öppnat dem men ja, jag fick göra en omtagning för att den jag spelade in förra den här videon. Så den blev inte bra men nu ska vi försöka igen. Och ja, jag tänkte testa den här. Det finns två sorter. Och jag tänkte testa den starka och se hur den smakar, och sen tänkte jag rata den här. Det blir som en liten mini Killboy testar, men fast i fredag med Amazing Gamer, för att det var någon som ville att jag skulle testa något i den här videon. Alltså det var en som kommenterade i torsdagsvloggen som jag gjorde, så nu tänker jag att vi ska testa de här och se hur de smakar. Vi tar en till för extra smak liksom. Ja, de var goda faktiskt alltså. Så stark, de var inte så starka faktiskt alltså. Men alltså lite ost, alltså den hade lite ostsmak, men ändå lite så här, den var lite stark men inte så stark. Men riktigt god var den faktiskt. Och om jag skulle rata den skulle den faktiskt få en 8 av 10. För att ja, jag skulle faktiskt kunna köpa den här flera gånger faktiskt. Och den var riktigt, riktigt god. Och ja, och det finns ju, alltså den här andra sorten, den här, då är det bara så här ost och så. Och någon gång tänkte jag testa den också, så att ja, eller så tar jag typ på Killboy testar att jag testar båda den här igen och den med ost och ser som vilken som är god, alltså vad som skillnaden. Jo, men skillnaden är att den här är stark, eller den här har lite, att den har lite starka smaker om man säger. Och ja, men vet typ det. Men i alla fall, den här var riktigt god faktiskt. Och den här kostar inte så mycket, bara typ 20 kronor på ICA, så alltså det är inte så himla mycket. För om ni vill testa de här själva så får ni gärna göra det. Om ni är starkt så, då tycker jag definitivt att ni ska köpa de här om ni tycker om starkt. Om ni inte gör det, ni kan gärna ta den andra, för den är typ orange i sin påse. Och ja, då är det bara, det är typ samma fast den heter någonting med crispy. Den här är ju riktigt, riktigt god är den faktiskt. Riktigt gott alltså. Riktigt gott. Alltså den där chipsen alltså, det är någon speciell smak helt enkelt, och det gillar jag faktiskt. Och jag tänkte så här, nästa Killboy testar, så tänkte jag testa den här, köpa den här och sen köpa den andra som finns. Och sen tänkte jag då, ja, kolla liksom vilken som är godast. Och vilken av dem, alltså om de har skillnader mer än att den här är stark, den där har lite mer stark smak. Men finns det några andra skillnader mellan de två? Det får vi veta i nästa Killboy testar helt enkelt, som jag tänkte göra snart i alla fall. Men i alla fall, du som kommenterade där att jag skulle testa någonting, jag hoppas i alla fall att du är nöjd i alla fall med det här, att jag testar i alla fall någonting. Och jag ska försöka testa fler saker på Killboy testar, så att ja, kanske jag ska se här faktiskt. Men liksom jag planerar lite innan jag gör de här videorna, för att jag vill att de ska bli så bra som möjligt faktiskt. Och ja,
Och jag hoppas i alla fall att ni att ni gillar den här videon i alla fall och sånt. Och jag vill också säga att under veckan så under den här veckan som har varit så har jag inte haft så mycket tid att spela in och jo, för att jag har inte haft så mycket tid och inte ork, jag har inte haft orken heller, så att ja, men nästa vecka ska jag försöka att göra lite mer videos och jag får se hur jag mår nästa vecka också, för att jag är ju för er som inte vet så ja, så är jag sjuk och jag har vinterkräksjukan eller om man säger magsjukan och ja, om inte jag sa det i början så säger jag det nu i alla fall så att ni vet. Och för jag mår dåligt, alltså för jag har mått illa hela dagen har jag faktiskt, och jag har försökt sova så mycket jag kan för att jag glömmer bort det liksom, inte glömmer bort det, men i alla fall vila mig istället liksom, för att det är inte så kul att spy direkt, alltså förlåt om ni äter till den här så be om ursäkt och om det äcklar er helt enkelt, men jag vill bara berätta det. Och ja jag vet inte varför jag sa det heller, och men jag vill bara säga det bara, ja, så att ni vet. Och ja, men jag hoppas verkligen att ni gillar den här fredag med The Amazing Gamer, alltså för att ja, för jag vet aldrig vad ni tycker om de här videorna som jag lägger ut. Och alltså liksom, om jag fick kommentarer vad ni vill se och vad jag kan göra också för förbättring och så på kanalen, så får ni gärna kommentera där, så att ja, så då hjälper ni mig och ja, då kan jag göra bättre videos om det behövs, om inte jag redan gör bra videos liksom. Men jag tycker själv att jag gör bra, vissa videos blir bra, vissa videos blir inte bra, lite mindre bra så att säga. Och jo, jag försöker mitt bästa, så att ja, jag gör det verkligen. Och men jo, de får många likes, då betyder att de blir bra helt enkelt, och det glädjer mig att ni tycker om dem och gör det faktiskt. Och då vet jag, då tänker jag så här, de gillar det här, och då tänker jag vad kul, och då vet jag, då kanske jag kan göra mer av den videon eller mer av den saken i en annan video då liksom, för då vet jag att ni gillade det helt enkelt. Och när jag blir bättre så kommer komma lite spelvideos och sånt där, och då tänkte jag kanske lite Rainbow Six, Black Ops 3, lite Infinity också, kanske lite GTA, eller jag får se hur mycket vad för spelvideo jag tänker göra, kanske ett nytt spel som jag har hittat på en Xbox One Store eller den där. Och ja, så jag ska se om jag ska göra en sån video på det där nya spelet som jag hittade när jag blev bättre helt enkelt, och när jag har blivit frisk från vinterkräksjukan eller magsjukan den där. Och ja, för att jag kommer inte ihåg vad det där spelet heter, men det är något så här, jag vet, det är något så här, jag actionspel tror jag. Och jag tror verkligen att ni kommer gilla det faktiskt, och jag småkört det lite, och jag tycker att det som jag kört är roligt faktiskt. Det är ett bra spel. Men jag tänkte göra det här, en video på det här spelet, så att ni får se det helt enkelt, så att Och sen får ni gärna skriva i kommentarerna på den videon vad ni tyckte om spelet, och om jag ska fortsätta med det här spelet och göra en del 2 då, när jag lägger ut del 1. Och i alla fall, och har ni något annat förslag på vad jag kan göra nästa fredag med The Amazing Gamer, så kommentera gärna på den här videon, så vet jag att till nästa gång när jag ska göra en fredag med The Amazing Gamer, så kan jag kanske testa upp mer då, eller göra någon challenge på fredag med The Amazing Gamer, eller göra en utevlogg på fredag med The Amazing Gamer typ ute och liksom en utedag liksom eller något. Jag vet inte. Men ja, det är typ det. Men det var allting som jag har
eller har ja, vad säger man, allting jag har och har att säga och ja, sånt. Men i alla fall, jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna på tummen upp. Prenumerera gärna om ni är nya till kanalen. Och glöm inte att kommentera vad ni vill se på nästa fredag med The Amazing Gamers. Och får ni ha det bäst så hörs vi i nästa video. Hej då!